Då så ska vi lösa uppgiften lim x går emot 0. 2x uppe till 2 plus x dividerat med x. Och här kan vi inte bara sätta in en nolla eftersom x går emot 0. Eftersom vi, då får vi 0 i nämnaren. Och det är inte definierat, det vill vi aldrig ha. Så här måste vi på något sätt få bort x-et i nämnaren. Och det får vi genom att hitta så att vi kan förkorta bort med någonting i täljaren här. Och då ser vi att vi har x uppe till 2, alltså x gånger x. Och så har vi ett x där. Det vill säga då kan vi ju faktiskt bryta ut ett x, säger vi. Vi skriver x parentes 2x plus 1. Annat sätt att skriva om det här på. Och fördelen med detta är att då kan vi förkorta bort x mot varandra. Det vill säga x i nämnaren förkortar vi. Så det bara står en etta där. Om du vill kontrollera så att du har brytit ut rätt så kan du alltid multiplicera in den här. X gånger 2x, ja då får jag 2x2 plus 1 gånger x och då får jag ett x. Det vill säga vi har gjort rätt. Och när vi har förkortat bort, då har vi ju kvar 2x plus 1. Och nu som först kan vi sätta in x är lika med 0 för att se vart det går emot när x går emot 0. Så 2 gånger 0 plus 1 är lika med 1, för 2 gånger 0 är ju 0 plus 1. Så när du har kommit hit, då som först kan vi sätta in x är lika med 0. Men har du ett bråk så här, då måste du alltid titta nämnaren, för den får aldrig bli 0 nämligen, för då är den inte definierad.